Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att OG Fortnite kom ju igår och det här är en fett nice säsong. Och ni ska nu få se hur det såg ut för 5 år sedan och hur det ser ut nu. Ni kommer få se lite flashback och sånt. Och ja, ni kommer helt enkelt få se min första win som jag fick nu. Och sen så kommer ni även få se en av mina wins som jag fick för 5 år sedan. Och den första gången jag hoppade i tiltet för 5 år sedan. Och kanske inte exakt första gången, men ni fattar. Okay. Tumma upp och gilla det jag gör, subscribe på kanalen, använd kreditkort kebab i adkoppen om ni vill supporta mig. Och tack till er som använde kort kebab igår när ni köpte battle passet. Nu hoppar vi in i videon, ha det fett, hej. Vi har samlats här idag för att göra någonting riktigt roligt. Som vanligt. Challenge OG. Allt ni visste, vad fan visste folk inte här då? Vet ni vilket skin jag hade på mig ofta back in the days? Jo, han här. Alltså jag hade denna kombon så ofta. Sen så hade vi ju manteln här. Jag kommer inte ihåg vad den heter nu. Men det är rang... Nej, vad hette han nu? Någon vikingamantel. Den där. Vad hette vikingen? Nej, jag kommer inte ihåg vad vikingen hette. Och sen så har vi Tat Axe. Den där. Den här kombon hade jag på ofta. Jag ska se om jag lyckas vinna. Jag vann ju ofta för 5 år sedan. När vi spelade denna säsongen för 5 år sedan. Men kan jag vinna 2023? Jag ska upptäcka allt nytt också. Jag ska utforska hela mappen. Nej, jag måste ju ändå välja lite favoriter här nu. Jag har ju faktiskt varit nu mina favoriter. Pleasant Tilted, Fatal Salty. Men Paradise Palm är också fin. Men jag skulle ändå säga att Haunted Hills. Där landade jag när jag körde World Cup. Okej? Okay? Mina World Cup-turneringar i season 8 tror jag det var. Då landade jag alltid här i Haunted Hills. Okej, okay, jag var inte med i World Cup. Men jag kvalade in till World Cup. Men jag klarade inte kvalet. Så jag var ju inte med och spelade på så sätt. Men här landade jag alltid. Så min ena duo landade här. Blev vi kontestade så tog vi de här husen. Så jag tog det och han tog det, eller tvärtom. Så här landade vi när vi körde World Cups. Det är väl här jag kommer få landa då om jag ska börja svettas. Om jag ska börja köra lite mer competitive. Alltså jag tycker det flyter på väldigt bra spelet. Alltså jag laggar ingenting eller någonting. Jag har inte använt en deagle än. Har ni använt en deagle än allihopa? Du vill köra mera kuppor. Men problemet är med kuppor, det är att det aldrig är några kuppor. Här har vi green room. Så den tar vi. Lite moving. Stink bomb nice. Man behöver inte använda SMG denna säsongen. Okej? Okay? Använd inte SMG. Man behöver bara en AA och en pump. Det är tips från coachen. Jag vet inte ens hur rankat finns den. Säsongen. Är det någon som vet om det finns? Jag har glömt kolla det. Grapplen är ju ganska... Alltså man kommer inte långt med denna grapplen. Det är en liten noob-grappler. En liten noob-grappler är det. Stinkbombs är med i OP. Spass finns heller inte. Alltså det är... Alltså jag gillar detta som fan. LMG. Arena verkar finnas. Heter det arena eller ranked? Alltså jag gillar denna säsongen än så länge. Men jag tror att man kommer tröttna efter ett tag. Så det är nu därför de lägger till. Det kommer ju hända massa nya updates hela tiden. Alltså redan om 6 dagar kommer vi ha en ny update. Då kommer till exempel Loot Lake börja sväva. Och massa sånt. Så vi kommer ju få... I och med att detta har ju funnits tidigare så kommer det komma massa updates och grejer hela tiden. Vilket är nice. Alltså ska jag gå här och loota hur länge som helst. Jag ska ju få min första win. Jag ska spela tills jag vinner. Tror vi på det eller? Nej, jag pannar inte loota länge. Haunted Hills verkar inte vara en jättepopulär stad. Fan, ingen här. Landar ingen Haunted Hills eller? Är det för fel för folk? Haunted Hills kommer ju typ bli som nya Coral Castle. Där man bara går farma. One pump kan man göra. Jag har dock inte one pumpat någon än så länge. Så det hade ju varit en dream att få one pumpa någon. Känns man behöver landa tilted. Nej, men grön kan man nog inte one pumpa. Man gjorde 180 damage innan med grön pump. Jag vet inte vad det är nu. Eller gjorde man 180? Nej, nu vet jag inte om jag sa rätt. Men med blå ska man nog kunna one pumpa. Har ni tänkt på det? Det finns inga upgrade benches heller. Här är inte en enda kotte. Nej, jag är redan trött på att man ska behöva springa runt så här mycket. Fattar ni? Nu får man ju använda sin gubbes ben hur mycket som helst. Det finns ingen movement. Där har vi ju den med. Där uppe ska finnas en rift. Visste ni det eller? Här ska finnas en rift bakom här. Eller är det i denna den finns? Men vänta, vad är rift? Kan inte det här vara någon rift? Eller? Har jag helt glömt? Har jag glöm? Kolla han där ute på havet. Alltså de här kundvagnarna. Man får ju flyga till Spawn Island med en kundvagn snart. Nu kör vi. Hej, chilla mannen. Han är cracked. Han dog. Ingen kan mucka med juletid ranger här. Åh, han har en heal. Jag behöver skjuta han en gång med en sån här. 120. Man måste bara älska stinkgranaterna. Alltså de är så OP. Alltså de är så OP. Stinkgranaterna. Fan. Alltså man kommer hata dem. Det kan jag behöva tala om för er. Han har också en bush. Oh my god.
OG. Okej, han är svettig som fan, känner jag. Han är svettig. Det här kan bli ett problem. OG versus OG. Vilket OG är bäst? Han har ju hur mycket mat som helst. Boxed. Han är ju så jäkla bra. Han är så sjukt bra! Vad fan är det där? Det där är ju... Det där är helt stört. Det är ett OG-svett. Det här måste ju fan vara ett poffs. Det är det som är grejen med alltså det här OG-Fortnite. Att OG-Fortnite, det är ju lite med att det ska vara lite halvnubiga folk med. Eller hur? Folk ska inte kunna bygga så mycket. Man ska kunna bygga lite grann. Men det är det ju inte nu för tiden. Det är därför inte OG-Fortnite kommer vara OG-Fortnite igen. För att folk är för bra. Alltså det hade nog varit lite kul om de stängde av turbo-building. Faktiskt. Paradise Palm ska landa i nu. Det är ett roligt. Vet ni vad turbo-building är allihopa? Turbo-building är ju att man kan hålla in en knapp och bara bygga hela tiden. Förr i tiden började man klicka för varje bild man skulle sätta dit. Lite så tycker jag de skulle ta tillbaka. Så vi får tillbaka den där känslan av att folk är noobs. Är lådan? Jag har fan glömt vad lådan är här. Vet någon vad lådan är? Så det ska ju vara någon låda här ute någonstans. Jaha, nu är man här 0 HP. Ja. Alltså jag tror inte detta hade varit bättre på något sätt med någonting annat. Jag tror att detta är så bra det kan bli. Typ. Med alla förutsättningar. De kanske skulle lägga ner in lite mer typ heals. Lite mer heals kanske de kunde lagt in mer. Ground loot heals och sånt. För det är väldigt svårt att hitta heals. Och ammo. Ni ser. Här, alltså det är ingen ground loot någonstans. Det finns typ inte. Bush tar man ju för en extra HP. Där har vi en pleb. Första pickaxe-killen. Han hade väl heller ingenting. Oj, så ja. Nu börjar det kännas lite OG. Få plebkills direkt. Det är så det ska vara allihopa. Det är det vi gillar. Det är ju detta som är OG. OG Fortnite. Lite plebberinius. Mer plebs åt folket. Här har vi någon. Vi har så här en liten luring. Fan med. Jag ägde ju han. Och så är det ingen som har landat i höghus. Va? Det är ju fan inget folk som har landat i staden. Jo. Ja, där kom en. Åh, oh, han har... Har jag mats detta? Har jag heals? Jag har ingen heals. Då behöver man spela detta smart. Japp. Det var så jag spelade smart. Alltså jag har typ landat alla städerna som jag gillar. Den är trash, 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 trash. Titta Tower Cities. Så alla andra städer som är kvar är tråkiga städer. Så att det jag har upptäckt nu, det är allt man behöver upptäcka denna säsongen. Eller finns det något annat hus som jag måste hitta? Vi landar Kebab Tower som vanligt. Ja, det ser ändå rätt lovande ut än så länge. Där har vi den. Alltså har jag inga long range vapen. Så ja, nu vet de en kebbe. Sjukaste noscopet ever. Noscope. Yeah! Boom, headshot! Fan, jag går i samma runda som jag gjorde för 100 år sedan. Så, sen kan man göra lite skills that kills här. Han har ett HP. Om man har skills gör man så här. Så. Men det är ju risky shit. Ja, okej, okay, det var väldigt onödigt. Gör inte så om ni vill slösa heals. Det var riktigt onödig damage där. Digel. Jag har hittat digeln för första gången. One-shotta denna trä. Det är frågan. Det har den ju gjort en gång i tiden. Det ska jag testa nu. Vad tror ni? Ja eller nej? Nej, det gör inte. Rakt i facet! Så ja, Britt-Marie. Han är krona med. Nu får jag fan ta kronvinst av denna säsongen. Det är OG-season. 160 fejan tog den. Just det, han har ju sin jävla sköld. Tråkigt det är med de buskarna.
Rakt i facet. Jag är död. Jag är död allihopa. Nu hälsar vi hem. Nu hälsar vi hem. Inga heals som vanligt. Inga heals på denna säsongen. Det finns inte. Man kommer inte runt med en enda heal under denna säsongen. Tro mig. Vi kommer inte ha någon heal under en månads tid. Alltså jag är ledsen att säga detta. Ni som kommer drömma om slurp uses, minis, fetingar, shag cannons, exot... Eller vad heter alla dem? Use slap, slap use. Alltså ni kan ju bara drömma vidare. Alltså vad fan är det? Heal. Jag behöver 10. Åh! Minis! Minis! Alltså jag saknar healsen. Ah, det finns ingen loot. Alltså vi kommer inte ha några heals för hela denna säsongen. Efter denna säsongen kommer jag ju skapa ny merch. Var fan är healsen? Jag hittade minis, tror det eller ej. Jag har hittat det. Ja då, nu är vi Gucci. 4 minis. Kan detta bli min första win eller? Ja, en feting med. Okej, vi huttar den. Skit i... Nej, vänta. Kan man göra... Vi ska se om detta går att göra som det gick förr. Nej, det går inte. Förr i tiden kunde man göra så. Och sen ta upp den grejen. Men man kanske hinner ner och ta den. Nej. 50! Är detta Kevs då? Är det Kevs då? Var är han då? Är det Kevs då? Fan, jag måste döda han. Där är han. Kebbe versus Kevstar. Nej! Boxt. Åh. Han har 1 HP. Är det verkligen Kevstar? Vet Kevstar om att det är jag då? Fan är han? Alltså han hade 1 HP. Nej! Han drog. It's a runner! Han gör en Twitch Erik. Oh, en skarre. Jag one-shotar nu så gråter jag. Alltså jag hade ju, han boxade med missa. Nej, du Kevstar. Nej! Nej! Nej, du! Du Kevstar mot han där! Och den här Kevstar du mot. Oh. Okej, okay, jag ska hämnas min Kevstar, okej? Okay? Ja, men kom då! Du kanske dödar en 30-plussare, men inte 2. Fattar du det? Ah, det är en där borta med, okej. Okay. En under mig och en där. Tagged. Åh, nej. Oh, va? Nej! På riktigt! Ja, du skämtar! Så vad är det där? Han vill ju dö. Jag ska kolla om det verkligen var Kevstar. Ja, det är det ju. Det är fan sant. Där missar jag så jävla dåligt. Ah, fan vad synd! Det hade varit kul om någon hade dödat någon. Plebbin. Come at me, bro. Ja, men det här är ju en pleb deluxe maximus. Jag ser ingenting vad jag är. Alltså den här är inte ens logisk. Den här smokebomben. Alltså den är inte ens logisk. Jag har ingen kontroll vad fan jag är. Ett HP. Ja. Alltså den där smokegranaten är ju riktigt loll. Där är han död. Oh jäklar vad han skämdes. Skämta. Vilken kill! Vilken kill! Det var skills! Det där var skills allihopa! Det kommer ni aldrig mer få se igen! Det var meningen! Alltså trodde ni inte... Alltså va? Och då trodde ni inte att det var med meningen? Det var ju tajmat och klart. Ja. Han står där nere! Sikta in med en pump! Ja, där nere står han! Där har vi en kill. Jag har ingen mats. Men han har 1 HP. Tack. Jeho. Nej, nu kommer det en jäkla... Jag har ju fan inga heals eller mats för detta. Ja. Det här är svett. Jag tog svettet. Hunting. Nej, var det ingen hunt? Va? Det var ingen hunting. Jag är 2P. Jag dör. Ja. Åh.
Nej, första killen död. Jag kunde inte landa mitt kebabhouse för det var två som landade där innan mig. Tycker ni jag är bra på Fortnite eller? Vi kan vara helt ärliga nu. Kom igen nu, säger jag. Ja, där var han. Där är han död. Så. Oh! P90? Visste vi om det eller? Det här huset är helt nytt. Jag känner inte igen någonting här. Känner ni igen detta? Här dödade jag Ghost Issa en gång. Kommer ni ihåg det? Exakt här dog Ghost Issa. Ghost Issa. Det där Ghost Issa, såg ni. Där är han död. Alltså ni ser, ingen har ju heals. Där har vi han, Svett-Ulle. Just det. Gå inte på berget när det finns. Vadå allihopa? Småsten. Tror ni jag har glömt mina triple edits? Alltså nu när man är OG-säsongen så glömmer man ju fan att edita och sånt. Man glömmer bort lite. Så upp här har jag sprungit många gånger. När jag har vunnit över hela tiltet så springer man upp här. Alltså jag skulle vilja ha lite mer moving. Visst skulle man haft lite mer movement? Eller? Känner ingen som jag. Det jag gillar dock, det är lite rare att hitta typ vissa grejer. Typ rare att hitta digel. Lite rare att hitta hunting. Rare att hitta scar. Sånt gillar jag. Det ska vara lite svårt att hitta de grejerna man vill ha. Ja, rare att hitta heals. Ja, fast rare att hitta heals, det tycker inte jag är en bra grej. Jag tycker ändå det ska vara ganska lätt att hitta heals. Då kör vi vidare då. Det här kan bli min första win allihopa. Här inne finns en hemlig låda. Visste ni om denna? Ja, där var den. Okej, okay, jag var en ifrån. Hur många visste om den? Ja eller nej? Kolla nu här min grenade launcher. Nu ska ni se double kill. Det hade blivit double kill om inte han hade dödat honom. En versus en. Det är 1v1. Kan vi få lite hype eller? Douglas eller denna grenade launchern. Vad tar man? Ska ta Douglasen? Ja, vi tar grenade. Fan med, jag vill egentligen ha doggen. KB kan få sin första win. Det var 5 år sedan sist. Om ni får gissa nu då. Kommer jag ta detta eller kommer jag losa? Wow. Wow. Vad fan är detta? Ja, men fan det roligaste. Ja, det roligaste på hela gamet. Vad är han då? Ser vi honom? Nej, det här är någon liten camper. This is eine camper. Jag ser han. Okej, okay, vi ställer upp oss i position. Vi gör så här, vi ska se om han är friendly. Vi gör så här. Nej, peace. Uh-oh. Jag har skitit i det blå skåpet. Nej, jag springer ner mig själv. Nej, jag har skitit i det blå skåpet. Jag har skit ner mig. Förlåt, förlåt, förlåt. Han är cracked. 1-0. Han lät mig ta den. Det där kommer han få ångra. Jag har ett sweat allihopa. Han har RPG. P90 menar jag. Det var en P90 jag slängde innan. Oh my god! 18. Nej, han har inga mats. Han har fortfarande sin jävla grappler. Missa den. Jag har en launchpad. Walks like a fish. Och där dör han. Get shit on kid. Så ja. Don't mess with OG Kebbe. Just det. Juletid Ranger. Vi drar en liten take the L. Där har vi första winnen. 5 år efter jag vann för första gången i den vanliga säsongen på denna mappen. Kills. Alltså, wow! Det var snyggt va? Det trodde ni inte. Hur många kills blev det egentligen? 7 kills. Kebbe i sin prime. Dra en fet tumme upp. Subscribe på kanalen och använd Create Code Kebab Bite-shoppen. Och kommentera om någon av er har vunnit. Och här har vi Winnergliden. Time Brella heter denna. Nice. Och jag vet att jag fick en crown win. Men det är ingen säsongchallenge längre. Min säsongchallenge är att jag alltid måste hålla en hunting rifle om jag ser den. Så crown wins är ingen säsongchallenge. Så det är så.